utdragningen av den första långa målkurvan eller startböjen, vilket man vill. Det rullar inte. Man lägger lite klart. Just det, 30 sekunder slutet och tummen visar för förarna. Vi släpper fältet där. Anneli Anderdott, han hittar stället i skall. Anneli Anderdott, kraft av spåret här i ledningen. Börjtus, nummer 40, Anita Selle Nilsen. Och nummer 44, Cecilia Westerberg. Och bakom Cecilia nummer 41, Anna Berglund. Jessica Johansson har lite trouble med sin bil. Men inte ledande 42, Anneli Andersson. Inte lämnar hon bil, Jessica Johansson. Det är Anitra Sellinilsen och det är Cecilia Westerberg. Och då avslutas allting med Anna Persson. 42, 40 och 44. Är ute på sista varvet. Vi ska då ha värdning först. Då kommer här nummer 42. Anneli Andersson tar sin andra inlägg och gör där. Seniorer. Vi får i mål också 41. Anna Bergsson, hon hade inga poäng. Mm.